kapten! Vem var det där? Ordonansen för sjunde kompanikapten. En färgstark kille. Så, Karlsson, vad är det där då? Ja, det är ju så att pojkarna ska ju ligga ute hela hösten och skjuta och panga och hålla på. Så då gjorde vi den här lilla hemtrevliga myshörnan här. Men hur i helv! Alkros servalack. Lugn! Jag vet, jag vet. Lätt att måla med. Rinner inte. Många färger. Det finns 50 olika kapten. Mm, jag kan se det. Karlsson, vad är det där då? En svampodling? Hästkamouflagekapten. Ja, man vet aldrig när fienden kan slå till. Ja, du minde. Ja, servalack är ett slagtålig kapten. Jaha!